Nils Nygren i Falket IK. Grupplottningen är precis gjord här. Vad säger du om årets lottning? Ärligt talat, jag har inte sett den här, bryr mig inte hårt. Det är väl som makaroner eller spaghetti. Det är, vi ska spöja alla oavsett. Så att... Just det. Okej, men Ekanen i Brave 300 kom i samma grupp som i alla fall. Vad säger du om det? Ja, det var ju kul. Vi har aldrig mött dem förut i och för sig, så det är väl roligt. Sen har de har framkommit lite hot mot mig på internet, har jag sett. Ja, hur känns det? Mina byxor har aldrig varit så torra som efter det hotet, tror jag. Inte det? Nej. Nej, men det känns väl ganska kul. Ja, att de är... kul. Första gången vi möter dem också. Precis. Mm. Ekanen, the misbehaved 300. Just det. Sen har vi då murbräckorna i samma grupp också. Vad säger du om dem? De har vi ju spöat skiten i förut, så det blir kul att göra igen. Ja. Vad tippar du om du får tippa ett resultat mot dem? Vad tror du då? 1000-0. Okej. Okay. Sen har vi Hedmans drängar i år igen, som vi mötte förra året. 4-0 blev det då. Vad tror du om årets möte? Ja, jag undrar om det är någon som vill spela för dem i år. Om det är någon som vill spela för dem? Ja. De hade ju rätt tunn trupp förra året. Oh ja. Ja. Ja, vad tror du tippat resultat där då? Vi tar det lugnt och kanske bara vinner med 4-5. Mm. Du verkar ganska optimistisk alltså att ni ska kunna ta det till slutspel. Vad tror du om chanserna? Ja, men det är absolut. Ja, just det. Hur ser truppen ut inför årets cup? Det ser bra ut. Det är väl, vi har fått klartecken från Nils Lindqvist, vilket känns som en viktig förstärkning. Eller förstärkning och förstärkning var ju med förra året också. Så när det är backsidan ser lite osäker ut. Det är väl jag själv med knät, Steinvall, och i Blekinge kanske, så han är osäker. Så vi får se där, det är någonting vi får fundera på hur vi ska göra, men det löser vi. Just det. Hur är stämningen i laget så här på vårkanten? Jo, det är bra. Ingen gillar väl Ögren särskilt mycket, men resten är ju bra killar. Just det. Och tjej, Amanda då. Ja. Lycka till i årets cup. Ja, men tack.